Hej, välkommen till en ny video. En intressant fråga är om vi är ensamma i universum. En planet som man tittar på mycket är Mars. Om det var upp till NASA och Elon Musk skulle det finnas människor på denna planet år 2030. Det har också hittats en hel del oroande saker på Mars under årens lopp. Idag ska vi visa dig 20 av dem. Är du ny på den här kanalen? Se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 20. Forskare säger att ett hål öppnas i Mars komplexa atmosfär vartannat år. Detta skulle skicka den röda planetens knappa vattenförråd ut i rymden. Det mest förbryllande är att Mars skulle vara för kallt för att hålla vattenånga i sin atmosfär. Tack vare datorsimuleringar har forskarna upptäckt att vartannat år när Mars rör sig närmare solen kan vattenånga lätt passera genom detta hål. Nummer 19. Spindlar på jorden är tillräckligt läskiga, men om man ska tro nästa bild skulle spindlar ha hittats även på Mars. Mars Reconnaissance Orbiter tog den här bilden 2018. Men var lugn, så vitt vi vet finns det egentligen inga spindlar som vandrar runt på Mars. När vintern övergår till vår börjar koldioxidhaltig is under ytan att värmas upp. Dess frigörelse blockeras då och trycket byggs upp innan den exploderar till en jet. Ibland spelar mörkt damm och vindar en roll som alla bidrar till dessa spindelliknande ränder på Mars yta. Nummer 18. År 2019 blev medierna galna över ett foto som visade ett starkt ljus på Mars. Så kan det verkligen finnas liv på den röda planeten? Eller kan detta vara en signal? Detta skulle dock inte ha varit första gången ett ljus sågs på Mars. Faktum är att detta också hände 2014. NASA säger att det bara var solen som reflekterades av en sten. Tror du på detta? Nummer 17. När det obemannade fordonet Curiosity Rover gjorde sin dagliga forskning tog den en dag en mystisk bild av vad som ser ut som en stor dörröppning. Teorier cirkulerade snabbt om att detta var en dörröppning till ett underjordiskt samhälle eller en portal till en annan värld. Även om det ser ut som en utskuren dörröppning tror de flesta att det bara är en misstänkt grotta. Men vad tror du? Nummer 16. Möjligheten att en forntida civilisation en gång existerade på Mars blir allt mer verklig, särskilt när det här fotot publicerades av det som kallas Marshenge, som liknade mystiska Stonehenge i Storbritannien. Marshenge är inte den enda i sitt slag. Ett flertal pyramidliknande strukturer och ruiner sägs ha hittats. Kan det vara så att vi har att göra med intelligent liv som byggt denna stenformation? Eller är det bara en ren tillfällighet? Nummer 15. Vi har sett ett antal oförklarliga saker som hittats på Mars vid det här laget, men om man ska tro på nästa foto hade man också hittat djurhordar på Mars. Vissa koordinater skulle leda dig till det här området på Mars och där i samma formation som en boskapsjord skulle vara. Man tror att dessa figurer eller strukturer är cirka 200 meter långa och sträcker sig hundratals kilometer. Nummer 14. En av teorierna om pyramidernas ursprung i Giza är att det byggdes av utomjordingar. Detta kan låta bisarrt för vissa människor, men tänk om jag berättade att en pyramid hittades på Mars. Denna pyramid verkar se nästan perfekt ut och det kan vara omgiven av andra ruiner. Men om det inte är en pyramid så borde det förmodligen vara en vanlig sten. Nummer 13. En av anledningarna till att Mars är så skrämmande för oss är rädslan för det okända, men tanken på att människor har gått på Mars tidigare och att NASA skulle hålla det dolt är ännu mer skrämmande. Om man ska tro följande historia fanns det en före detta NASA-anställd vid namn Jackie som tillsammans med 6 andra anställda hade sett 2 män i skyddsdräkter på Mars 1979. Enligt hennes påståenden skulle det ha funnits ett hemligt rymduppdrag till Mars. Men om denna historia verkligen är sann, varför berättades den aldrig för allmänheten? Nummer 12. År 2022 hittades en verkligt bisarr sten på Mars yta. Man skulle först ha förbisett den, men snart insåg man att stenen hade en ovanlig form och onormalt släta linjer. Forskarna tillskriver bildandet av denna sten till det faktum att Mars en gång hade vatten och säger att det är möjligt att den silkeslena formen ristades av flytande vatten för miljarder och miljarder av år sedan. Nummer 11. På
vår jord har vi alla sorters olika väderfenomen, men forskare har också lyckats fånga ett fenomen på kamera på Mars som kallas för en stoftdjävul. Mars är ökänd för sin torka, men så ibland dyker det upp virvelvindar som kan orsaka kaos. I vissa fall kan det sträcka sig hundratals meter över ytan. En av dem lyckades till och med nå 644 meter. Nummer 10. Det här fotot har du kanske sett förut och det blev viralt för en tid sedan efter att människor hävdade att de hade stött på en utomjordisk varelse eller en sjöjungfru på Mars. En utforskningsrover vid namn Spirits påstods vara ansvarig för att ta detta foto. Men enligt NASA är det bara en stenformation med utsikt över en kulle cirka 8 km bort. Nummer 9. Enligt flera forskare sägs ett meddelande vara inristat i Marslandskapet. Sedan Morskoden uppfanns 1836 har den varit möjlig som inget annat kommunikationsmedel och det verkar som om Mars försöker kommunicera med oss. Det Morsliknande meddelandet är en serie komplexa punkter och streck som är inristade i ett område under Mars nordpol, i det som forskarna kallar Hageldynfältet. Även om vissa tror att det måste ha skapats av intelligent liv, säger de andra att det helt enkelt är ett nedslag från en gammal krater. Nummer 8. När uppdragen Viking 1 och Viking 2 år 1976 gav sig ut för att ta bilder av Mars skickade tillbaka en bild som var ganska skrämmande. I själva verket fanns ett ansikte begravt i en yta i Sidonia-regionen. Mars kanske inte har något synligt liv, men detta kan vara bevis på en tidigare civilisation. Man tror att det här området ligger nära ett hav på Mars. Enligt NASA är det bara ljus och skuggor och vi föreställer oss bara att det är ett människoansikte. Nummer 7. Om det talas om utomjordingar på Mars måste naturligtvis finnas UFO någonstans och någon har faktiskt enligt uppgift lagt märke till ett foto där det verkar finnas ett UFO som har kraschat. Många tror att detta verkligen är ett UFO medan andra menar att det skivformade föremålet bara är sand eller rymdskrot. Hur som helst blir det ett fantastiskt fynd som definitivt bör undersökas. Nummer 6. En schweizisk kvinna vid namn Helene Smith hävdar att hon har varit på Mars redan år 1894. Hon säger att hon i sina visioner såg den röda planeten och att det finns marsianska cykler. Inte bara det, utan hon ska också ha interagerat med utomjordingar som körde självgående fordon. För att beskriva vad hon hade sett gjorde hon flera teckningar, bland annat av de utomjordingar hon såg och de platser hon hade besökt. Tror du på hennes berättelse? Nummer 5. Under 2016 och 2017 tog Curiosity rovern ett antal bilder som visar en kanonkula. Ett kärnvapenkrig som utplånade alla marsianer låter nog för långsökt. Men vad skulle det här annars kunna vara? Enligt NASA själv skulle det bara vara en sten som råkade ha en perfekt rund form. Nummer 4. Av alla varelser vi har sett hittills måste den här av en jättekrabba vara den märkligaste. Kan detta vara ett bevis för att monströsa krabbor i Godzillas storlek lever på Mars? Hittills finns det två scenarier om vad det skulle kunna vara. Antingen är det en riktig krabba eller så är det pareidolia-fenomenet, ett psykiskt fenomen där vi tillskriver allting välkända former, vilket innebär att detta förmodligen är en ovanlig stenformation. Nummer 3. På jorden är det tillräckligt skrämmande att fastna i en labyrint, men tänk om detta skulle hända på Mars. Välkommen till nattens labyrint som ligger på den västra kanten av Mars som kallas Valle Marineris, ett sprigsystem som upptäcktes 1971. Denna formation är ett komplext labyrintliknande område med förbryllande och störande djupa dalar. Man tror att den har skapats av vulkanisk aktivitet i gamla tider. Nummer 2. Nästan alla större och avancerade civilisationer i jordens historia lämnade monoliter efter sig och väl Mars verkar också ha en sådan. På vissa NASA-foton av den mystiska planeten sticker en monolit ut, så onaturligt upprätt och rektangulär i formen att det ser ut som den sattes dit. Märkligt nog har folk jämfört den med filmen 2001: A Space Odyssey. Detta väcker frågan, kan detta vara något som utomjordingar lämnat efter sig? Vad tror du? Nummer 1.
På alla nya planeter som de hittar är det första som forskarna ofta tittar på möjligheten att det finns vatten. Vatten är trots allt nyckeln till liv. Oroväckande nog hade Mars en gång vatten. Mer än så, den hade ett hav som var lika stort som vårt, eller kanske ännu större. Även om Mars nu är torr finns det bevis kvar, till exempel en groda i en dal och vad som ser ut som resterna av en fisk. Tänk på de möjligheter som skulle kunna uppstå om Mars fortfarande innehöll vatten. Vad tycker du om planeten Mars och skulle du vilja bo där i framtiden? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon kan du ge den en stor tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.